bäst fika? Sverige är känt för sin fika. Vart är roligast att festa? Inte festat så mycket i Sverige, så det är Norge. Så, men det blir ju afterparty på lördagen. Var är bäst att bo? Norge. Ja, Norge. Vilket land har godast mat? Sverige tror jag. Det man gillar att äta i bägge landet, det är ju andra typer mat. Det är ju italiensk mat och är samma för mig. Vilket land har bäst publik? Alltså, alla är bra. Nej, du kan inte. Det är inte lov. Jag vill i alla fall säga att Mello-publiken, det är something special.